Men seriöst. Tja. Tja. Fin glasis. Faktiskt, jag gillar den. Så är det. Ja, den har enkel min, den har dubbel minne. Den stannar ju fel i och för sig. Helvete. Nej, det är något jävla fel med den här isen. Hur är det på trean? Stannar likadant. Annars är den helt, annars borde den ha också. Åh, oh, jävlar. Få upp. Stannar den bra då? Annars är det som det sa. Det är jävla fel. Nej, samma lång. Jaha, den är bara feljusterad. Thank you.